2016 är ju ett omställningsår när det gäller idrottslyftet. Och det gäller ju både SISU-distrikten, det gäller distriktsförbunden, det vill säga Västergötlands idrottsförbund, men det gäller ju även då för Svenska ridsportförbundet, så är ju 2016 ett omställningsår där man går ifrån en modell av idrottslyftet som man har jobbat med fram till och med nu. Och sen ska man hitta en ny inriktning 2017 till 2019. Och det är ju tanken då att idrottslyftsmedlen som finns kvar är ungefär samma omfattning som det har varit tidigare. Det är de här fyra områdena som är det tydligaste kring den här nya strategin då. Och vi kan titta lite på dem bara som hastigast här, för de är på något sätt grundförutsättningarna för att man ska få ta del av idrottslyftsmedlen, så ska man på något sätt kunna ringa in att det hamnar under något av de här rubrikerna på något sätt då. Men alltså man ska utveckla verksamheten så barn och unga väljer att idrotta i förening under hela livet. Man pratar också om att idrottens värdegrund är vår styrka. Den värdegrunden som finns inom idrotten, det är ju någonting som man vill ta avstamp i, så att när man i föreningen kanske jobbar med sånt som är förkopplat mot vår värdegrund, ja, då ska man kanske på ett eller annat sätt kunna få stöd från idrottslyftet. Man slår också fast att idrotten ska bedrivas i förening. Det är ju ett tydligt ställningstagande. Men man ska även kunna samverka med andra aktörer. Men idrott i förening är ju någonting som har slått fast att det är någonting som måste hålla fast i. Det kan man tycka, det är väl självklart. Men det är ju ändå som så att det finns en mängd andra aktörer som på något sätt närmar sig idrottens marknad, kanske man ska säga, med idrottens verksamhetsområde då. Idrotten gör Sverige starkare. Idrottsrörelsen är en ännu starkare samhällsaktör. Och om vi tittar på de arrangemang som ni i klubbarna genomför, sig är de av oerhört stor vikt för den sociala ekonomin i ert närområde. När ni har tävlingar så drar ju ni till er människor från många kanter som de inte bara får se och tävla. Man gör ju andra saker, man kanske bor över, man kanske handlar, man går ut och äter någonstans. Liksom. Men det är de fyra grundläggande, väldigt hastigt, strategierna för svensk idrott 2025. Och när det gäller just det här med livslångt idrottare, så vill man tydliggöra det här att man går från ett tidigare synsätt. Det handlar om att man tänkte i en triangel, att man har en stor bredd för att få en elit. Nu vill man också gå från triangel till rektangel. Att man både ska jobba med att naturligtvis skapa en elit, men även hålla kvar den här breddverksamheten då. En bas med barn- och ungdomsidrott. Och sen därifrån kan man ju välja olika vägar egentligen. Och det som är till vänster här är ju den här triangeldelen då, där man kanske ägnar sig åt ungdomsidrott, elitförberedande idrott och elitidrott. Men även om det inte finns där, så ska det ändå finnas kvar inom idrotten, det är ju tanken. Så när det gäller idrottslyftet då, så är det egentligen det handlar om, att det ska vara ett verktyg för att få svensk idrotts nya strategi. Och idrottslyftet finns ju i tre olika delar kan man säga, eller tre olika spår. Och det är Mariana som berättar om det som kommer från Svenska Ridsportförbundet här sen. Det vi jobbar mycket med så är det ju värdegrundsarbete. Men det handlar ju också om att höja utbildningsnivån hos era ledare. Och hittar man en finansiering till det arbetet antingen via SISU-resursen eller via idrottslyftspengarna. Och det är alltså så att när det gäller de här pengarna så har vi i år på försök fått dem omvandlade till oss ifrån Riksidrottsförbundet, vilket betyder att de här pengarna behöver inte ni söka i Idrott Online, utan de pengarna har vi fått utbetalade till oss redan på SISU. Men sen har vi en del till då. Och det är ju insatser för att rekrytera, behålla och utveckla verksamhet. Och det är ju andra insatser, för de här första de kanske mer är för utbildning, utveckling av föreningen. Det är väl lite mer likställda med den SISU-verksamheten som jag drog för här. Det här är mer om ni har andra projekt som man vill öppna upp någon verksamhet för en ny målgrupp eller testa ett nytt arbetssätt för att uppnå den här strategin. Och de pengarna söker man som förut via Idrott Online. Så berättar ni vad ni vill göra för någonting, så kan ju SISU-konsulenten tala om att vi kan söka stöd här eller där och hjälpa er att hitta rätt väg in i detta. Den tredje delen är ju det anläggningsstödet
stödet som finns hos Västergötlands idrottsförbund. Det är det här som förut kallades för RFs anläggningsbidrag. Och de pengarna söker man ju också då via Västergötlands idrottsförbund. Och det är som så att en grundläggande information om vad som gäller kring det anläggningsbidraget, det ska ju er fysiokonsulent kunna ha med sig ut och berätta i stora drag vad det handlar om. Det är vårat idrottslyft. Vill du ta datorn när du tar fram? Jag ska se om jag tar hand om det bilden. Jag såg det. Då slutar jag. Ja.